Nyköping ligger i sydöstra Södermanland. Växjö ligger i södra Småland. Att köra från Nyköping till Växjö tar 3 timmar och 47 minuter. Vägavståndet mellan Nyköping och Växjö är 32 mil. Färden går mestadels på E4 och Riksväg 32 som är den närmsta vägen. Att ta tåget Nyköping-Växjö innebär att man måste byta tåg i Norrköping och Alvesta. Tågresan tar cirka 4 timmar. Nyköping var redan under medeltiden en betydande marknads- och handelsplats. ...3546 invånare bor i tätorten Nyköping 2019, vilket är en ökning med 303 invånare sedan 2018. Eftersom Nyköping är residensstad i Södermanlands län så finns ett länsresidens. Det ligger på Stora torget. Även i Växjö finns ett länsresidens, då Växjö är residensstad i Kronobergs län. Byggnaden ligger på Stortorget. Redan under vikingatiden var Växjö ett betydande handelscentrum. År 1342 fick Växjö stadsprivilegier av kung Magnus Eriksson. 70 489 invånare bor i tätorten Växjö. I Utvandrarnas hus finns utställningen Drömmen om Amerika, som handlar om den stora emigrationen i slutet av 1800-talet. Författaren Esaias Tegnér ligger begravd på Tegnérkyrkogården. Växjö är omgivet av flera sjöar, bland annat Helgasjön strax norr om staden. Det här är Växjösjön in till Linnéparken. Nyköping ligger vid Kilaån. Ån mynnar ut i Stadsfjärden som är en del av Östersjön. Nyköping tros ha fungerat som handelsplats redan under 1100-talet, då 2 kastaler uppfördes i området, vilka senare kom att byggas ut till slottet Nyköpings hus. I teaterparken finns en byst av dansösen och sedermera koreografen Birgit Kullberg, som föddes i Nyköping. Det här är Växjö resecentrum. Järnvägsstationen har 4 plattformsspår och ligger vid kust-till-kustbanan. Skåne trafikeras också genom Öresundstågstrafiken. Härifrån går krösatågen till Jönköping, Nässjö och Hässleholm. Växjös gamla järnvägsstation är unik med att ha haft spår med 3 olika spårvidder. Här är järnvägsstationen i Nyköping. Härifrån går direkttåg till Stockholm och Norrköping. Att resa med tåget härifrån till Stockholm tar 1 timme och 10 minuter. Busstationen ligger 1 kilometer söder om järnvägsstationen. Kulturhuset Kulturrum uppfördes år 1990. Det är en byggnad som inrymmer både konsertsal och stadsbibliotek. Stadshotellet är en ståtlig byggnad på Stortorget. Hotellets historia sträcker sig ända tillbaka till 1840-talet och den stora stadsbranden, då drygt 1000 personers hem gick upp i rök. I Växjö kommun är andelen utlandsfödda 19%. I Nyköpings kommun är andelen utlandsfödda 16%.